Och det hindrar allt från pressfrihet, som jag tolkar i alla fall, i Sverige helt enkelt. Denna lagstiftning angående bloggarna. I samband med bra övervakningsutrustning så blir det ännu värre. För som Wikileaks gör, om vi står där, sitter hemma bakom någon slags anonymitetstjänst som ni bör börja använda snart, kanske ett stor, till exempel Onion Router. De sitter bakom det anonymt, men det kommer de eventuellt inte kunna göra längre. Och vad har vi för demokratiskt samhälle när vi helt enkelt inte kan avslöja felaktigheter och vad som är antidemokratiskt i vår egen riksdag? Vi måste kunna stå här idag och bara säga nej helt enkelt. De måste lyssna på oss. Och jag tror personligen inte att vi står här idag kommer ha en direkt effekt på framtiden. Det vore väldigt naivt, känner jag. Men samtidigt, det är nu vi måste påminna alla och oss själva och komma ihåg att nästa valrörelse, då borde vi se till att rösta på dem som faktiskt inte vill ha en kamera i vårt sovrum, kort och gott. I alla fall vårt digitala än så länge. Men jag tror jag lämnar tillbaka till Jimmy. Fast, ja, han står inte här.